Vickas undan. Olausson har Cunningham. Koll på den. Cunningham slår en långt. Och det är Kalai, Kalai. Jag tror att Kalai bör göra mål nu. Jag förstår inte vad han... Oh. Ja, där så lägger han in den. 2-0. 2-0 till Piteå. Och, ja, det var väl allt eller inget för IFK Luleå där. Det spelar ingen roll om man förlorar med 1-0 eller 2-0 i den här matchen. Nej, det är ju enda möjligheten. Ja. Det spelar inte så stor roll. Han iskall Kalai när han väljer att dribbla av Sandlund där. Jag tänker att han bara ska lägga in den. Det är bra gjort. Och det är 2-0 för Piteå IF. Kan vi nästan säga att Piteå har vunnit den här matchen.